Lycka hänger dem. Jag vet inte, skit, han ser ut att vara ensam, YOLO. Oh shit! Jag kommer inte över. Jag kommer inte över! Oskar, här ute! Tog han. De är på baksidan. Jag är här nere nu. Där ser jag en. Jag dödade en. Okej, jag tror de är på min vänster, så east. De är uppe här. Under uppe. Oh, jag tog en. Du drog han på en gång, eller? Ja. Vi har. En bil. Ja, visst var det, visst är det. Jag tror det. Just det, det är därför jag inte hittar någon fucking light extended. Nej. Get on this trident. Mm. För att de fucking inte spanar på marken. Sweet baby Jake boy. I hear action. Nej, de han gick in i cirkel. Ja, jag vet. Jag var så fucking låg redan. We're gonna land. Oh. Nej, men. Hoppen. Nice. Nu kommer hans Timmy. What? 45 seconds, ring spot. Du måste. Nej. Nu är de här inne, här inne. Är de där inne? Ja. De kommer. De går liksom runt här uppe. What? Nej, de är under kanske? Ja! De är under. Är. Vart? Jag ser dem inte. Nej, bredvid mig! Fucking... Han behöver staketet. Bra. Nej! Jag börjar springa. Ja, gör det. Fem kvar. Det kommer folk där. Oh my god, ska de fucking scanna också? Stäng dörren bakom dig. Kom in nu, framdörr på andra sidan. Den såg ut som. Rings nearby, 1 minute technos. Nej, skjuter de kom upstairs. Fuck. Där uppe i värsta kriget. 45 seconds, rings just up ahead. Han är bara 3 skott. Ah, champion. Har du bil? Ja. Men vi kan sitta och bara chilla.
Ja, du sätter den där. Jag tänkte göra det, men då kommer de se den och sen kommer jag bara springa. Jag ser en av dem där nere. Vi måste in till dem hur som helst. Du får använda din smoke här som är bra. Täckmantel. Ja, de är inne, de kommer inte göra någonting. De har sett mig. Okej, okay, använd din smoke när vi springer. Kolla, jag vill bara se. Okej, okay, vi måste gå. De har gått in. Fan, det är dem! Svär! Where are they at? Här är de kommer. Låter som att de är här. Nej, de är under. En är jättelåg. Tog han? Yes! Ja, oh, 666 damage. Oh, jävlar, what the fuck. Okej, vi får snart. Nej, inte. Nu är det 16 sekunder. Upp. Oj, jävlar. Oj. Nu blev det hektiskt här alltså. Ska man third party? Nej, jag vet inte. Kasta in lite granater hit och dit. Ska vi skjuta? Ja! Vänta, om han börjar, vänta. Jag kan göra så här då. Aj, bakom oss! Han springer! Ja, jag vet. Det är Brian! Vänta, det är fler! Bakom stenen här också! Vad i helvete! Aj, nej! Han healar dem, ja. What? Vi trade då! Nu har googlas. Folk på dö eller? Det var en googlas. Healing my wounds. Ja, man healar. Hur fan är G-skull rifle och en assault rifle? What the fuck? Kramer? Forte? Charlie? Fuck! Akta höger nu. Det är en snubbe där borta. Ja, där. Rings nearby. 1 minute till close. Oscar Mike, I'm spotted. Reloading. Taking a moment to recharge. Ska se om det här går. The ring is close. Jag gick dem ner. En har ingen kill. Han är själv! Han är jättelåg! I huset! Jag vet inte vart andra är, han skjuter ju. Han är down, vart är sista? Huset här då! I det här huset! Han sitter nog i hörnet direkt när du kommer in där i hörnet. Oh. Då blir jag! Grija, jag tror din... Jag vet inte fan om det är lootat överallt. Är det folk här? Ja. Ja, där.
Varför healar du inte? Jag har en syringe, det enda jag har. Jaha, men vad fan, du kunde ha sagt något. Jag har ju. Down. Aj. Aj jävlar, han har blå sköld. Han sprang upp. Gärna. Ja, jag har 5, 4, 3, 2, 1, nu har jag den. Han är på taket, tror jag. Ja. Han är på taket, lila sköld. Reloading. Är du thirsty? Confirm kill. Håll god för Anion Victory. För nu måste han komma och hämta honom. Ja, ah, där är han. Men här, Oscar. Innan du går upp. Du kan inte gå upp med sådär lite. Han har ingen sköld. Bra. Champignon! Hur många kills har du? Du har 4, eller hur? Ja. Jag har 2. Behöver du fortfarande healing nu? Nej, jag har 4 medkits, det är lugnt. Okej, då så. Ja, så han hoppar, de hoppar in i vent. Ska vi ta dem? Kan vi göra. Ah! Kebab! En kommer runt. En kommer i tunneln. Varför sköt du inte? Åh, Oscar. Jag hade 1 HP. Ja, men han kollade ju inte på dig. Var är 4 skott kvar? Åh, oh, jävlar! Åh, oh, huset! Ja. Det står en snubbe där. Eller är det... Aha. Han stod och lootade. Oh shit, det var... Det där huset var folk på taket. Ja. Spring in, spring in. Han är ovanför. Oh, jävlar. Jag har fortfarande inte lärt mig vad mera special ability gör. Nej, vänta. Vi gör så här. Han är på dörren. Aha. Han är låg. Ja, men jag måste heala shield. Jag springer åt andra hållet. Vänta, vänta. Jag mockar en. Okej. Okay. Vart är andra då? Taket. Jag dödade en helt. Aj. Oj, jävlar. Ja, han kommer. Full fart. Var går han? Han går här. Han åker tillbaka. Det måste vara Rampart igen alltså. Med sin ja, maskin. Ja, de har dem med den där skölden. Kolla nu. Ja, står du uppe. Där, Fan, jag har inga granater eller någonting. Har du? Nej. Just det, hade han granater? Säkert, men nu... Åh! Oh! Pog. Nej, såklart gör de ju camp där uppe, för fan. Okej, 90% till lugnt, till lugnt. Åh, han... Vad försöker han, ja? Vad försöker han? Han försöker kolla ner här. Han kollade i fönstret. Slänger den mitt av där, bra. Så att den flyger på dem. Okej, scanna. Om du kan. Ja, de kommer här då. Nej, jag vet fan inte.
Nej, de undvek den bara. En healade. Men de har ju Pathfinder. Ja, där borta är alla tre. Nu har alla tre skåd där borta. Jag lägger den på honom. Ja. Nu. Ja, kom ihåg att det är folk i huset också. Ja. Det här är jättedåligt. Oskar, det är vid dörren precis här. Ja, jag vet. Han kommer. Jag går in, jag är inne. Aj, en har hoppat ut på mig, en är på mig. Nej! Men det är en annan spel. Okej, så är det död. Bra. Där är hans teammate. Någon scannar precis. Han har ingen shield heller. Vart? Här. Där borta. Du är inte upp från mig i rum. Bra. Jag har knockat den. Där. Vänta, var det där hans teammate? Nej. Hur det var det fan? Du måste ju vara... Nej! Någon är kvar. Är det? För han jag dödade precis. Det var han som låg här. Nej, ja, här. Han hade någon bakom sig. Jo, men det är han som ligger här nere. Han dödade ju. Nej, alltså han hade någon karaktär som stod bakom honom. Men det var hans teammate. Var det? Aha. Hans teammate sprang från honom ner i trappan. Nej, hans teammate är där inne. Någon är där. Nej. Jo! Ja, jo, det är det, men nej, det är när jag dödade... Ja, när jag dödade den andra så dog ju allting. Så du har tre kills? Ja. Jag var så jävla confused. Jag bara såg han sprang, men jag såg han aldrig. För hans teammate stod här. Skulle resa, men sen sprang han ner och heala istället. Och nu kommer de, så du... Åh, han har röd sköld den ena. Ja, vilken jävla sopa alltså. Jag sätter min sån här. Jag testar att lägga flank, så jag som han. Down en. Ah, ja, det är han med guldsköld. Jag tog han. Tog du två eller? Nej. En. Den sista är precis här utanför. Kolla han på det eller? Här utanför, ja. Nu springer han mot du. Bra blir han. Nej, vi missar värsta lådan här. Det låg ingen låda i trappan med blåbärk och grejer. Va? Men det var ju han jag sa att jag dödade. Jaha, du lutar. Oskar, du är helt borta alltså. Ja. Bamboozles for the foozles. Yeah, I said it. Bamboozles for the foozles. Ja, nej, vänta, jag har ju blå. Jaha, men då så. Brian. Ja. Nere. Gud, hur mycket shield kan den där ta?
Så. Var det hans team? Nu, vart är hans team hittat? Alltså han kröp neråt så... Det var Bloodhound vi dödade, eller hur? Ja. Men han började krypa ner så jag kan tänka att han... Teammate! Han åker ner. Han dog. Han dog! Han var på mappen! Vilken jävel alltså. Yes, we're already inside this next ring. Hela din decoy bara står där. Ja. Och de skjuter din decoy. De är kvar där uppe. Nej! You got bamboozled. You got bamboozled. Åh, vi vinner på dem. Vi går nu. Åh, han är ju här. Han är där. Vi måste in här. Vad fan är du? Ja, där. Vad fuck använder han för något? Nej, han... Röd shield, alltså sug! Någon har varit här och satt gas ungefär där bort. Jag kommer. Skynda dig alltså. Yes! Så ja! Yes! Det klarar du ensam. Fick du 12 kills eller hur många fick du? Nej, jag vet inte. 8. Ah.